Christian. 8,5 sekunds försprång. Ja. Suverän hela kvällen. Ja. Stor favorit. Vi vet att han är snabb också. Och vilken spänst han hade över första hindret. Han hoppar nästan över första vägen. Och det gör faktiskt Pontus också. Ja, han är inte långt efter han med. Så det här blir ett race hela vägen in. Och ingen har råd med misstag. Inte, framförallt inte Christian om man ska behålla ledningen. Nej, Christian från Skåne leder alltså. Och göteborgaren Pontus strax där bakom. Ja, men det är två stycken proffs. Båda två tävlar i hinderbanor. Båda vet exakt vad det handlar om. Och båda är duktiga att veva på här i armcykeln. Ja, titta på Pontus, vilken fart han har fram hit. Stanna lite tidigt där, tappa en sekund kanske. Christian är snabb i nätet också. Full fart uppåt. Nu chansar Pontus här med att gasa allt vad han kan. Och se om han har kondition och styrka att ta ikapp Christian. Ja, Pontus måste ju satsa allt på ett kort här. Absolut, han får vara liksom nästan beredd att springa in i den berömda väggen här. För att gå ikapp Christian. Och han tar i ordentligt när han hoppar också. Mm, ungefär samma försprång som när de börjar. 8,5 sekund. Ja, och Christian går järnet. Det finns inga. Han kan inte titta bakåt. Han kan inte titta sig backspegeln och koppla av. Utan det är bara mata på för Christian här. 25 hinderbanor sprang han alltså förra året. Det är galet. Och här ska han avgöra. Det är galet. På den här hinderbanan. Lite trött på andra balanshindret faktiskt. Ja, han fick stanna upp där och fundera någon liten skull. Medan Pontus kommer i världens fart här. Ja, han närmar sig lite grann. Det skiljer inte mycket mellan Christian och Pontus. Nu när Christian kastar sig upp i pyramiden. Här kommer Pontus som skjuter nu en kanon. Taget ett par sekunder. Han ser honom där nere. Ja. Oj, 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 vad de hyperventilerar båda de här två killarna. Nu går de på max. Nu är det maxpuls hos båda de här. Ja, nu gäller det att ha bäst ork kvar. För det här kommer det tyngst av allt. Ja, han får vänta 2 sekunder. Pulsen kommer inte gå ner ett enda slag. Det är bara mata direkt. Det är bara mata direkt. Full fart upp. Har han tekniken? Har han farten? Christian, på väg upp. Jajamän! Ja, det är riktigt bra jobb. Och det är bra ut av Pontus också. Det kändes som att man skulle slå målknappen genom golvet. Stort grattis säger vi till kvällens segrare på här sidan. Christian, här, vänd om. Får vi se. Hur är formen nu? Hur mår du? Ja, men det är bra. Förlängde formtoppen efter säsongen. Du skrek rakt ut här efter att du slog in knappen. Hur bra känns det? Ja, det är 10 av 10. Stort och starkt jobb att du knappade in som tusan där. Jag försökte. Gick inte hela vägen denna gången. Jag tar den nog nästa gång. Ja, då säger vi grattis till Malmö då i kampen på här sidan.